På nyårsafton så firar vi tillsammans. För nu dukar jag till fest. Här ska Thomas sitta och här får Agneta sitta. Här sätter vi Johan, ja, och så Bettan på min högra sida. Och självklart spelar vi bingo med massor av fina vinster. Det blir fyrverkeri av underbara artister som uppträder på scenen. Vi ses på nyår. Bingolottos nyårskväll. Nyårsafton klockan 8 i TV4 och på TV4 Play.